Nu så blev det jävligt snabbt, jävligt bråttom. Det är nämligen så att jag har en tid i Malmö hos Therese. Och Malmö, jag bor i Lund. Och Malmö är inte den riktningen som gymmet ligger. Så jag måste liksom, först och främst, vad är klockan? Klockan är 1:05 till den bokade tiden hos Therese. Och jag ska hinna få in ett pass däremellan också. Och det tar ungefär 20 minuter att köra till Therese. Så vad återstår där? 45 minuter. Så jag har alltså 45 minuter på mig att få in ett armpass och duscha. Och dessutom den här extra körsträckan då, som innebär nu, eftersom att jag också måste till gymmet. Så inte en chans att jag hinner till det gymmet jag brukar träna på. För att det ligger inte i riktning mittemellan Malmö och Lund. Så jag får sticka till ett annat gym. Och jag har aldrig tränat på det gymmet förut, så det blir alltid lite spännande när man ska träna på, när man säger kort tid på sig, in och träna på ett gym man aldrig har tränat förut. Det blir spännande. Så i alla fall, det är armar idag. Så att det är ju ändå trots allt ett pass man kan få in på kort tid. Jag hoppas att inte jag är skitstressad nu när jag pratar. I alla fall, jag ska nog kunna få in armar på en halvtimme utan problem. Och strategin då blir nog förmodligen supersätt. För att det känns som det mest rimliga liksom, att få in, att mata in så mycket supersätt som möjligt. Så jag får in så mycket volym som möjligt på så kort tid som möjligt. Och sen kanske något sätt, kanske något eller några sätt med lite tyngre vikter. Men ett helt pass kan liksom inte bygga på tunga vikter ifall man är tidsbegränsad. Och det är tur att man inte behöver det som kroppsbyggare. det är ju en diskussion det här med huruvida man behöver lyfta tunga vikter eller inte. Och jag har landat i slutsatsen att man måste lyfta tillräckligt tunga vikter. Men inte tunga vikter. Och då är ju frågan, ja, men vad fan är tillräckligt tunga vikter? Och där skulle jag säga att för en nybörjare så är det nog förmodligen så tunga vikter som man bara klarar av att lyfta. För att man inte är så stark. Men när man blir starkare och starkare, så tror jag inte att man behöver använda hela sin styrka för att lyfta vikter, för att få hypertrofi, alltså muskeltillväxt. Utan så att man måste ha tillräckligt tunga vikter för att få en tillräckligt hög mekanisk spänning i muskeln. För att IGF-1 ska klyvas och bli MGF-1, eller fan, tekniskt språk som egentligen inte säger någonting annat än det vi redan vet. Man behöver träna liksom, för att bygga muskler basically. Och bara för att jag råkade säga lite så här IGF och MGF, tänker jag att vi slår över det till raka motsatsen. Vi går över på andra sidan och börjar snacka mer det här konstnärliga när det kommer till träning. För jag är lite, alltså absolut liksom, man kan lära sig orden och man kan lära sig IGF och MGF och mekanisk spänning och allt det där. Men någonstans så säger det egentligen samma saker som vi redan vet om muskelbygge. Att du behöver belasta muskeln med en vikt. Du behöver ha tillräckligt tung belastning och sen så behöver du träna den muskeln liksom. Och det är egentligen inte så jäkla mycket svårare än så. Men det jag har upptäckt i allmänhet är jävligt viktigt för att bygga en snygg fysik. Det är ratios. Alltså proportioner. Så det finns vissa proportioner som alla vet som är väldigt uppenbara. Till exempel axel till midja ratio. Alltså man vill ha breda axlar och en liten midja. Och sen så kan man styra det man kan styra. Och så finns det saker man inte kan styra. Man kan bränna bort allt fett från midjan så den blir så liten som möjligt. Och man kan bygga så stora axlar, bröst och lats som möjligt. Så att man blir liksom så stor som möjligt över axlarna. Och så liten som möjligt runt midjan. Men man kan inte minska sitt höftben. Alltså man kan liksom inte minska sitt skelett runt höften. Och man kan inte få längre nyckelben eller en större bröstkorg, utan det är ju liksom skelettet man har och det är ju genetiskt det man får pretty much. Men det finns ratios som man, alltså man kan ju påverka att bränna fettet och man kan påverka att bygga större bröst, axlar, lats.
En annan ratio som jag har tänkt mycket på, som jag har insett är förmodligen en nyckel till att få en jävligt snygg fysik, som jag inte hör så många snacka om, det är ration mellan armarna och midjan. Alltså har man stora armar och en liten midja, så ger det en sjukt jävla snygg illusion. Och jag tror att det bästa exemplet på detta, det är en bodybuilder som heter Brian Buchanan, som då var känd för att ha haft den minsta midjan. Men en stor aspekt till varför hans midja ser så jäkla liten ut är också för att det kommer ut enorma jävla armar ut från kroppen efter midjan och latsen poppar som fan. Så egentligen när det kommer till kroppsbyggning så handlar det om ratios, och man kan styra eller man kan styra, och det finns saker man inte kan styra. Men varför ska man fokusera på saker som man inte kan styra? Så att basically det vi vill göra, det är att vi vill bygga muskler på rätt ställen, uppenbarligen. Och generellt sett overall så handlar det om att bygga muskler överallt. Men bör man prioritera alla muskler lika? Alltså är alla muskler lika viktiga? Och det där man... Alltså det är en pendel som svingar liksom. Nu så har det alltid varit att man säger att man ska bygga en helt symmetrisk fysik. Och jag håller med, man ska bygga en så perfekt fysik som det bara går. Men i mina ögon så spelar armarna, alltså hur stora armar man har, större roll i hur fysiken ser ut rent estetiskt än till exempel hamstrings. Och absolut, om man ska upp en bodybuilding scen så vill man inte gå upp med någon lucka någonstans. Alltså man vill ju såklart ha hamstrings också. Men för min del, om jag ska liksom bygga muskler, då fokuserar jag hellre på de musklerna som ger mig mer bang for my buck. Alltså de musklerna som faktiskt ger mer. Och ett par stora armar ger fysiken extremt jäkla mycket mer än vad ett par stora hamstrings gör. Om man frågar mig, man får tycka olika, eller hur? Och armarna är ju alltid det första man ser. Alltså om man ser någon, om man tänker att en person är vältränad, det första man tänker på då är armarna. Vilket för min del suger, för att armar är inte min styrka. Jag har liksom, det är pretty much allting annat är bättre än mina armar. Mina armar har liksom kommit ifatt mycket, men just armar är inte min styrka. Så det suger att det är så för mig. Men jag kan i alla fall erkänna det och acceptera det. Så att man kan liksom fokusera på det då, att bygga upp lite mer armar. Och en annan aspekt som jag har tänkt på mycket när det kommer till det här med att bygga en symmetrisk fysik, det är att om vi säger att du har bra quads, eller ben, vi säger att du har bra ben i allmänhet, men du har inte så bra armar. Du kanske behöver bygga dina ben med 20% till i allmänhet för att nå den fysiken du vill ha. Men dina armar behöver bli betydligt mycket större. Och kollar man hur många procent större måste de bli, inte många centimeter. För det kan hända att det inte är så många centimeters skillnad i fysiken när man ska bygga armar. Alltså att det är inte så många centimeter extra som behövs. Men om man kollar på hur stora är armarna nu och hur stora måste de bli, kan det hända att du måste dubbla upp storleken på dina armar för att få den där symmetrin man vill ha. Och om man måste dubbla upp storleken på armarna, visst, det kanske inte är lika många centimeter som runt benen. Men det är fortfarande att du måste dubbla upp storleken. Och det där, jag tror att folk som har en lucka i fysiken tar inte det på tillräckligt stort allvar, i att de underskattar hur mycket arbete som krävs för att fixa sin svaghet. Så till exempel, om jag då ska dubbla upp mina armar, min armstorlek, proportionerligt, men jag kanske bara ska ta upp mina ben 20%, rent hypotetiskt, då behöver jag ju lägga betydligt mycket mer arbete på mina armar än mina ben. Och att då tro att det enda som ska behövas göras för att det ska fixas är att lägga till något sätt extra i slutet på passet. Det känns lite grann som, vadå, tror du att det ska komma gratis? Liksom, tror du att det ska komma lätt eller gratis? Jag vet inte, för min del, jag säger att man måste lägga väldigt stort allvar och mycket vikt på just de musklerna som behöver det. Och för min del, jag menar, nu har jag ju en väldigt symmetrisk fysik och jag är lyckligt lottad både genetiskt på den aspekten och att jag, när jag började träna, fick ett program som byggde hela kroppen, liksom att jag fokuserade rätt från början. Men om man inte har den turen, då måste man verkligen fokusera på att bygga en balanserad fysik, och det kan innebära att man måste träna en svaghet, det vill säga att axlarna är svaga, att då måste man kanske träna axlarna 3 gånger i veckan.
Och man måste se till så att, okej, först och främst tränar man ens axlarna när man tränar axlar. Alltså, se till så att man faktiskt får mind muscle connection med muskeln som man tränar, så att man faktiskt vet om att man tränar den. Att bygga en fysik är jävligt mycket mer kul ifall man tittar på det estetiska. Om man tittar på, där vill jag bygga lite mer, där vill jag bygga lite mer. Den där muskeln kan bara stanna så som den är ett litet tag och så bara förstora det andra. Att man liksom faktiskt försöker se det konstnärliga i det, snarare än att försöka göra det till en matematik. Och grejen när det kommer till träning i gymmet, det är att folk vill få det att verka som att det är så jävla mycket mer komplicerat än vad det är. Det finns en anledning varför till exempel powerlifters och andra sporter går in med en extremt matematisk approach. Extremt genomtänkt, extremt snyggt programmerad approach i sin träning. Medan kroppsbyggare bara går in och fucking lyfter vikter. Och det verkar som att de är helt dumma i huvudet, för de bara lallar runt. Och bara, idag känner jag för att köra det och idag vill jag köra det. Eller idag kör jag hög volym, nästa gång kör jag låg volym för jag känner för det. Och ändå så har vi aldrig sett att de som har en mer matematisk approach får bättre resultat än de som går in och tränar på känsla. Just när det kommer till gymmet, när det kommer till kosten, så vill du vara en fucking maskin och du vill ha en matematisk approach. Men just när det kommer till gymmet så har det liksom inte lönat sig. För att om det hade varit så att man hade tjänat mer på att ha en extremt strukturerad matematisk approach till gymmet, så hade alla haft det. Men det har inte lönat sig. Och vad är det då som spelar roll i slutet av dagen ifall man ska bygga muskler eller inte? Jo, det som spelar roll, det är att du träffar rätt muskel. Alltså rätt muskel som man vill träna, tränas. Att denna muskeln tas igenom en så lång range of motion som förutsättningarna tillåter. Det innebär att om du har en förutsättning att det gör ont i en viss del av rangen, eller ifall du har en övning som kanske inte tillåter dig att öppna upp muskeln helt och hållet, eller vad den kan vara, då är det fine. Men att du tar så lång range of motion på muskeln som din kropp tillåter dig, eller någon annan förutsättning tillåter dig. Och sen så jobbar du där med muskeln, och så jobbar du den tillräckligt nära failure. Alltså så att det blir riktigt jävla jobbigt. Vissa säger att man måste träna till failure, andra säger att man inte måste. Vissa säger att man måste göra om man ska nå sin högsta nivå. Man kan argumentera där. Idén är, träna inte som en pussy. Alltså det är så simpelt. Träna inte som en pussy. Och när det börjar göra ont, fortsätt jobba med smärtan så att det gör mer och mer ont. Okay? Men om du tar en muskel, du jobbar den muskeln genom så long range of motion som föreställningarna tillåter, och du tar en tillräckligt nära failure, och sen så gör du det med några sätt, då har du gjort det du behöver göra för att bygga muskler. Och det spelar ingen roll vilken övning det var, det spelar ingen roll liksom, alltså det är skitsamma ifall det var en fucking stång eller en hantel du lyfte med, eller ifall det var kablar eller en maskin, det spelar ingen roll. Det som spelar roll är att muskeln jobbade i sin range of motion och togs nära failure. Och det är inte svårare än så. Så att träna för att bygga muskler är inte komplicerat, men det kan vara svårt. Det kan vara svårt att få mind muscle connection med en muskel. Ifall man har en muskel som är underutvecklad, som inte är i fatt resten av kroppen, då kan det vara svårt att få kontakt med den muskeln. Och det kan hända att man har andra muskler som lätt hoppar in och lyfter vikten istället. Så jag säger inte att det är lätt, jag bara säger att det är okomplicerat. Och jag säger att det finns en anledning varför kroppsbyggare kan gå runt och typ vad en powerlifter skulle säga är lalla runt, men ändå få optimala resultat, de bästa resultaten. Så motsatsen för en powerlifter är att, ja, men deras träning är extremt teknisk, extremt matematisk och så vidare. Och de har liksom program som bygger på block och allt det där. Men deras kost är inte ett dugg jävla matematisk, de ska bara få ner kalorierna. Och de skiter fullständigt i ifall det är fett eller kolhydrater. Eller ifall de får tillräckligt mycket protein, för de får automatiskt tillräckligt mycket protein för de äter så jävla mycket kalorier. De behöver bara få ner kalorierna. Och det är skitsamma vilken mealtiming de har, det är skitsamma om det är en fucking kebabpizza eller ifall det är donken. Och sanningen är att de vill inte äta för clean, för att om de äter för clean så måste de äta för mycket mat så att det går inte att få ner kalorierna. Så att en powerlifters kost är slapp och det spelar inte så stor roll så länge kalorierna kommer ner. Medan deras träning är extremt matematisk. Medan en kroppsbyggare är träningen rätt så slapp så länge man bockar av det där rätt. Så att så länge man tränar muskeln och man tränar en tillräckligt nära failure så gör man jobbet som bodybuilder i gymmet.
Medan som powerlifter, så länge du äter tillräckligt mycket kalorier utanför gymmet så gör du jobbet med kosten. Men det är helt omvänt med kosten för kroppsbyggare. Kosten är jävligt teknisk, eller teknisk, men jävligt stel. Jävligt tråkig. Jävligt ät varannan timme, ät så här mycket kolhydrater, så här mycket protein. Det måste vara från den där källan, för att ifall du äter av en kolhydrat från fel källa så digestar det inte korrekt och över tiden får du problem. Och du måste äta protein som kommer från rätt källa, för annars får du de där problemen över tiden och så vidare. Medan träningen är fan chill alltså. Träningen är chill, så att många gånger när jag får frågor, så får jag frågor som jag tänker absolut jag kan svara på frågan liksom, när jag får DMs till exempel. Men frågan är egentligen inte särskilt avgörande eller relevant för resultaten. Och det är alltid där att man vill hitta, vi grabbar, vi män, vi vill hitta konkret, gör så där, det där blir rätt. När sanningen är att det är mer en konstform, det är mer en skill, det är mer en skicklighet att lära sig att träna muskeln bra än vad det är att det där programmet är optimalt. Det handlar inte om vilket träningsprogram du kör. Det handlar om hur du gör ditt träningsprogram. Det handlar inte om vilken övning du kör. Det handlar om hur du kör den övningen. Eller hur? Den där finessen, den där skillkomponenten som kräver år av arbete att bygga upp. Och det räcker, lyssna, kolla. När man går in och man kör en övning, så gör man det både för att bygga muskler, men man gör det också för att öva och bli bättre på övningen, så att man kan göra övningen mer effektivt. Och många av de som slutar utvecklas över tiden, slutar utvecklas för att de går in bara för att bygga muskler när de gör övningen, men de fokuserar inte och övar inte på att bli duktigare på att lyfta vikten. Och över tiden så behöver man bli duktigare på att lyfta vikten, för då kan du få mer utav varje sätt du gör, mer av varje repetition du gör. För att någonstans, du kommer tappa ut hur mycket jobb du kan göra. Du kommer tappa ut din återhämtningsförmåga. Du kommer nå en punkt när, okej, men jag kan inte återhämta mig för mer. Men vad ska jag göra då? Jag kan inte återhämta mig mer. Jo, det du måste se till är att varje sätt du gör ger mer stimulering. För du kan inte öka mängden, du kan inte öka kvantiteten, du måste öka kvaliteten. Och det gör du genom att se till så att varje sätt inte sliter på dig mer än vad du måste göra. Men att du har så bra mind muscle connection och så bra fokus som möjligt, så att du stimulerar muskeln så mycket som möjligt. Och det är återigen, det är en sån här sak, det är svårt att sätta fingret på allt det här. Det är där konstformen kommer in. Men jag tror att alla kan se när någon som är duktig på att lyfta vikter, alla kan se att det där ser rätt ut. Det där bara ser rätt ut när den personen lyfter vikten. Man kan se. Och samma sak liksom, om man kollar på någon som har en genetisk styrka som de är jävligt bra på, då kan man se hur jävla fint det rör sig när de tränar den muskeln. Så kolla på Regan Grimes när han tränar rygg. Det är fucking vackert. Det är klockrent. Men kolla på någon som har svårare för att träna rygg. Eller någon som har mindre utvecklad rygg eller inte har kommit lika långt där. Till exempel Hunter Labrada. Nu har han blivit mycket bättre. Men kolla på Hunter Labrada förut, hur han tränade rygg. Och det såg för jävligt ut. Alltså det såg inte fel ut tekniskt sett, för att han var så jävla noggrann. Men han bara hade inte den där kontakten. Man kunde se att han drog inte med samma... Musklerna jobbade inte på samma sätt som om man kollar på Regan Grimes. Och det är frustrerande, för jag lovar att Hunter Labrada gjorde precis allt han fucking kunde. Men förmodligen så var han för fokuserad på det tekniska. Och inte tillräckligt fokusera på känslan. Att hitta känslan. Och jag kan säga så här, att jag lyssnar på podcast med Hunter Labrada och Honey Rambod. Och Hunter har utvecklats mentalt i sin approach. Om man frågar mig, jag tycker att han liksom blivit mycket smartare. Han har börjat se liksom saker som kommer hjälpa honom mer. Fan, nu måste jag hitta gymmet. Det ska vara här någonstans. Vi syns inne på gymmet. Eftersom att det blir så bråttom nu som det blev, så kommer jag inte att ändra på särskilt mycket, utan jag bara tar denna, för denna var typ färdig att sätta. Åh, fy fan vad dålig denna var. Fy fan vad seg. Den går fan knappt att köra på. Undrar om andra sidan är bättre. Alltså det var fan sämst jag varit med om. Denna sidan är bättre, vi byter sida. Vi byter sida direkt. Ingen snack om den saken. Så precis som jag sa i bilen, så kommer jag bygga detta passet på supersätt. Så börjar med triceps. Sen så har jag satt upp
Eller satt upp den var redan där. Som jag sa innan, jag fifflar så lite som möjligt nu. Och bara försöker gå direkt till jobbet. Så detta är uppvärmning. Men det här är ett sånt pass där värmningen och själva träningen i princip kommer flyta ihop. Så det kommer inte vara någon tydlig gräns mellan själva passet och uppvärmningen. Utan kommer liksom bara bygga upp det och öka och öka och öka igenom. Fan alltså. Jävla B alltså. Jävla B. Alltså den här kameran var dock bra jämfört med förra. Förra var fan brutalt jävla dålig. Och man undrar då varför någon sätter upp sina grejer på den dåliga kabeln. Där det finns en bra kabel bara på andra sidan. Fan weird. Oh. Fan sjukt alltså. Kontakt direkt, bra pump direkt. Eller pump, jag ska inte låta att ha fått pump redan nu, men det går fan snabbt alltså. Det bara bygga upp det. Öka vikten så snabbt som möjligt. Och get to work. Nej, just det. Han stressar nu. Uff. Det var från uppvärmningen. Drar på maxad vikt, vilar i en minut. Sen kör vi första riktiga supersättet. Så denna stacken är inte särskilt tung, den är rätt lätt. Men man får jobba med det man har, eller hur? Jag tror att jag kan sätta 25 stycken clean reps för triceps. Och 12 clean reps för biceps. Vi ser. De måste vara clean. Tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, tjugo, tjugoen, 23, 24, 25, 26, 27, 29 och en till så har vi 30. Satan, det kändes bra. Det kändes jävligt bra faktiskt. Okej. En, två, tre. Det var riktigt jävla nice. Fan, riktigt jävla nice alltså. Jag tror att jag kör två till exakt likadana. Filmar jag inte, det är tråkigt. Ses upp på nästa övning. Superset nummer två. Kör vanliga handle curls. Och sen så tricepspress mot handle stacken. Så. Oh,
Sen. Där, boom. Förra sättet var lite väl lätt, även för mig, jag erkänner. Fast jag är den som säger att man inte måste jobba med jättetunga vikter, så var det lite för lätt även för mig. Öka vikten, 18 kilo hantlarna och sen tricepspressen likadant. Inte så lätt att öka vikten i en bodyweight tricepspress. Men det man får göra istället då, det är att squeeza muskeln extra hårt. Jag kommer köra detta och sen kommer jag köra ett set till. Och så måste jag rulla. Så det blev ett kort pass idag. Men det blev tre set på första supersetet och tre set på andra supersetet. Så det blev ändå 6 set för biceps och 6 set för triceps totalt. Och hyfsat bra tempo, hyfsat bra squeeze. Så blir det ändå ett legit armpass av det hela. Ska vi se. Okej. Lätt. Men om man squeezar muskeln så kan man få en pump ändå. Ändå en armpump, trots allt. Så. Ser man, ta in midjan så här. Lite mindre midja. Boom. Superhero. All right. Ska köra ett set till, likadant set. Pumpa vikter. Sen måste jag fan jalla iväg. Bråttom idag. Gilla gärna videon ifall du gillade videon. Droppa en kommentar ifall du har någonting att säga. Och prenumerera på kanalen så syns vi nästa. Ha det fint.